Finns det bolag som står sig bättre när allting stormar? Ja, det är väl det som många tänker på. Vad ska man nu äga för aktier om man nu ska ha det? Och jag tog med mig ett case då som jag tycker kan klara sig ganska bra, och det är Assa. Och anledningen till det är ju att man har ju varit med om kriser förr, och man har en väldigt stor andel, 70-75% av sin verksamhet är ju aftermarket, alltså det vill säga service och reservdelar. Och tittar man tillbaks exempelvis på den perioden, här har vi den grafen, så om man då tittar till vänster där, så har man ju 2007, 2008 och 2009 när vi hade en riktig finanskris. Och den gick man igenom i princip med helt oförändrade marginaler. Och det är någonting som jag tycker man kan ta med sig i det här caset med Assa. Nu har ju aktien varit... Vi kan bara tydliggöra alltså att den blåa linjen, det är liksom sektor... eller genomsnittet, och den röda grafen är Assa. Ja, precis. Ja, förlåt. Nej, men det som är intressant nu är ju att marknaden är lite försiktigt inställd till Assa. De ligger i förhandling om att göra ett väldigt stort förvärv i USA. Och i samband med det så har ju marknaden tyckt liksom att varför ska man ge sig på det där? Residential i USA är ju ingenting man behöver. Men man ska komma ihåg att anledningen till att man gör det är att man köper en väldigt stor installerad bas av lås. Och det man gjorde för 10 år sedan i Korea var ju i princip ett samma typ av förvärv. Och då lyckas man ju liksom gå, när man går till den mera nya låsen som man nu har utvecklat, så blir det, hade man en fantastisk utveckling på den affären där. Så att jag tror att man, det är så man tänker. Marknaden tycker att varför ska ni ge in i det där? Jättestort förvärv. Men tanken är, om det inte blir av så kommer marknaden gilla det. Gör man förvärvet och det funkar, så jag känner att det är lite win-win situation här. Ja, fast om man inte gör förvärvet så får man ju betala ganska mycket också. Det får man göra, absolut. Mm. Och det tror jag marknaden redan har diskonterat. Okej. Ja, och det som jag också tycker är spännande är väl att de inte... Att de har en mycket större pricing power än många andra, om man tittar liksom till nyförsäljning. Absolut. De är så en liten del av totalkostnaden när man bygger hus. Precis, absolut så. Och det är klart att vi kommer ju följa, vi har ju sett husförsäljningen i USA gå ner kraftigt. Och även byggandet. Och byggandet, absolut. Så att det ligger nog lite grann i det kursen här också, så det ska man naturligtvis ha bevakning på. Men vi kan också konstatera att tittar man på husbyggarna i USA så har ju de fortsatt att leverera. En husbyggare som heter Toll Brothers kom häromdagen och var fortsatt optimistisk faktiskt, vilket är lite förvånande kan man tycka. Men det är vilken så att det här är ju en sektor som ligger tidigt i cykeln, så att den dagen räntorna börjar liksom förhoppningsvis rulla över, så är det en sektor som kommer att gå ganska fort. Mm.